Ja, Jonna, nu har du låtit av hesten her Enneagram 2, modul 2 skal jeg nå, og hva da man har fikk noen brosjur? Ja, jeg har alltid fikk nekk brosjur. Jeg rønta fyrir deg med Arjen Lysand bok om det, og om disse imiske typene, og hvordan det reagerer i disse imiske situasjoner. Og det som jeg faktisk ville ha brosjur, det var at komme skilja underbed, hvor jeg ikke reagerer som jeg, og ofta så har man lintet til ganska halda att det till bort att det inte reagerar som man själv då. Och det har alltid kommit närmare på. Betydligt närmare. Har du funnit ut en egen type nu här eller? Ja, det har vi. Och det är den 4 månader för det följt då helt då du kan bruka tätlarna. Ja, det ger mig några förklaringar på hur jag reagerar som jag gör i avsnitt situationen och hur jag gör som jag gör. Ja, det är gott att veta alltid. Så har man en förklaring på det. Det är fint. Känner du några till typer annars så ser du över öron skajon om typer eller är det första för då? Det är första för men jag har så läst en bok och kontakta ett års till Ireland och så jag har läst en bok om det och så fyra gånger så var som konto. Ja. Tack för det. Välkommen.